fortsätter vi. Det är jag fortfarande, Nick Agrian. Och du som tittar, välkommen. Omkretsen ska jag gå igenom den här gången. Omkretsen, kretsa om. Om man ändrar ordningen på de två ord där då. Kretsa om betyder att vi skulle gå från ena sidan och gå där. Och sen går vi tillbaka till det. Och då kunde man räkna hur lång är det. För en parallelogram eller även trianglar och andra figurer, tvådimensionella figurer, så kan man räkna omkrets enkelt. Det finns formel för dem. Då kan man göra så, förkortar man med O, stort O, inte lite. Så jätteviktigt att ni måste kunna använda beteckningen då. Och hur man räknar det, då räknar man så här. Den sida och den sida är lika långa, så det är lika bra att multiplicera det med 2. Alltså 2. Här har de förenklat så mycket. Men jag skulle säga, om jag kallar den här för basen då. Ja, jag kallar den för basen. Och den är höjden. Jag skulle säga, om kretsen i stort O är lika med 2 stycken basen, de är lika långa. Den som är bra. Adderar med 2 stycken höjden. Alltså 2 gånger H. Så om 4 gånger 2 är 8. Och sen 2 gånger 2 är 4. Då får vi också 12 som de har nämnt där. Ska vi titta om vi kan hitta mer om den här då, om kretsen. Nej, inget mer. Men begreppet om krets handlar hela tiden om längden av alla sidor. Det kan vara centimeter, decimeter, meter, millimeter, kilometer, mil har vi också i Sverige. Så det kan ni använda det.